first of all, I'm so sorry about my hair. Yeah, I mess right now, okay? Men, stick with me. Jag ska fixa det. Hej på er, välkommen tillbaka till en ny video. Jag är ganska taggad på den här videon. Det brukar jag oftast vara också, annars hade det ju varit himla trist. Men i den här videon ska jag göra mina beauty favorites för 2015. Alltså mitt favoritsmink och lite rengöring och chofilof som jag har använt mig av mest i 2015. På 2015. Fan, jag vet inte. Jag började med att ta ut lite produkter, sen fick jag blackout och bara öste på produkter. Så att nu måste vi faktiskt börja innan den här videon blir på tok för lång. Och vi ska gå igenom hela facet. Så vi börjar med en rengöring. Det här är den andra jag är inne på för det här året. Och det är från Garnier Skin Naturals Micellar Cleansing Water, ja. Ni vet, en sån här sminkborttagare. Jag tar bara en pad och så tar jag på lite på produkt på och drar bort sminket. Och det här är superbra, supereffektivt och jag får verkligen bort allting om jag tar typ två omgångar av två pads. Tjuffelig tjuff, så är det borta. Kostar typ 50 kronor på Rusta, så det här är verkligen ett kap och man får ju 400 ml för det, så att det tycker jag verkligen är värt. När jag tar bort mitt smink så tar jag den här från The Body Shop. Det är vitamin E Hydrating Toner, alltså en toner. Ett ansiktsvatten som är en ganska tjock konsistens, men den tar verkligen bort resterna av det sminket som jag inte riktigt fick bort. Så jag låter den torka kvar på huden. Sedan så går jag över och använder den här. Det är en också från samma kollektion, eller vad man ska säga, som den andra toner. The Body Shops Day Cream. Jag har den bara i Day Cream, tror jag. Eller nej, det här är både och, tror jag. Det finns en night cream och en day cream, men det här är liksom typ båda. Whatevs. Den är ganska stor, det är 100 ml. Och den är så bra. Jag har använt den här det senaste halvåret och nu är det slut. Men det här är verkligen den perfekta dagkrämen för mig som är normal till torr hy typ. Om vi låtsas att jag ska börja sminka mig nu då, så skulle jag ta den här produkten. Och det är från Too Faced, det är Prime and Poreless. Den har en så fin förpackning och den är verkligen en jättebra primer. För den gör huden len, mjuk, täpper alla porer, täpper igen porerna så att de inte syns. Och får makeupen att hålla en hel dag, vilket är perfekt. Jag brukar ta den här när jag ska ut för att den är lite dyrare och lite lyxigare. Så att den här blir perfekt för utgångar och så vidare. Det här blir nog ingen surprise för er och inte för mig heller, men den här foundationen är mitt allt. Om ni inte har den så måste ni köpa den. Jag behöver egentligen, det här ser jag egentligen, jag behöver egentligen ingen foundation som är så speciellt täckande. För jag har inte så mycket att täcka. Men det här är inte en foundation egentligen. Det är en BB cream, CC cream, Chablis cream, Balana cream och allt i ett verkligen. Så det är inte, det är en halvtäckande typ foundation. Och den är bara så underbar. Den är dock ganska dyr och den har börjat ta slut och jag är så himla ledsen. Men den här har jag haft sedan i april, tror jag, förra året. Så att den har hållit ett bra tag och jag har liksom använt den här väldigt, väldigt, väldigt mycket. Det här är den jag sträcker mig efter om jag ska känna mig fin. Och jag känner mig så fin i den här. Och jag har i färgen Suede 04 som passar perfekt när jag är busad. Grejen att de har inte riktigt den här färgen i Sverige. Jag köpte den här i London. Men det går säkert att beställa någonstans. Så det här är en lyxfavorit. Om vi ska gå på budgetfavoriter när det gäller foundation så har jag den här. Som inte heller är en riktig foundation utan det är en CC cream. Och det är från Lumene. Color Correcting Cream 6 i 1. Båda de här SPF. Den från Bare Minerals har SPF 30 och den här har 20. Vilket är så bra för att solen måste vi vara rädda för, tänkte jag säga. Vi måste ta hand om vår hy. Den här är jättebra, dock är den lite för ljus för mig, för jag köpte den i light förra vintern. Så att den är lite för ljus, men blanda ut den med en mörkare så blir den perfekt. Och den blir så fin på hyn, den har en bra hållbarhet och trots att det bara är en CC cream så har den en ganska bra täckning för att vara en sån. Och den kommer ut som sin egna färg liksom, den blir brun och ja, den är superbra, kostar runt 100 lappen. När jag har lagt min foundation så går jag oftast över direkt till highlighter. Jag brukar inte använda så jättemycket
concealers. Men den här funkar också jättebra och täcker jättefint. Jag har såklart NC15 som är den mest highlightade. Ja, vad ska man säga? Den som ger mest highlight. Man ska ju egentligen gå upp 2 nyanser av sin egen hudfärg om man ska highlighta. Och det här är ungefär 2 nyanser ljusare än mig. Och den här är så bra och jag tror att de flesta som tycker om smink och är intresserade av smink har en sån här. Och den tar jag bara där man brukar highlighta sitt ansikte. Och ja, det här är typ den enda jag använder just nu. Sen så har jag också min från NARS. Den är också jättebra, men den här, alltså inget slår min MAC-is. Efter det så brukar jag ta ett puder och jag fick det här tipset från Antis kanal. Och det är Neutriena Shine Control Powder. Och den här är, jag tror det är meningen att den ska vara transparent. Men jag vet inte riktigt om det är lite brunt i den. Alltså lite typ bärst. I don't know. Men den är jättebra. Jag tycker om den jättemycket och den ger huden matt. Och när jag vill känna mig lite extra fin så tar jag fram min Anastasia Beverly Hills Contour Kit såklart. Och använder banana powdret, pudret under ögonen. Som ni ser är den ganska använd. Och jag brukar blanda ut den med den här också. Men den är lite glitter i sig så att det inte är så bra. Sen så brukar jag blanda ut de här 2 som och värma upp mitt ansikte. Och ta den här som contour. Och det är typ de jag använder i den paletten. Absoluta favorit. Jag vill jättegärna ha den med flytande också. Men jag har inte riktigt lagt fingrarna på den än. Om jag inte använder min Beverly Hills Contour Kit så tar jag den här för att värma upp ansiktet. Och det är MAC's Gimme Sun. Som ni vet så, alltså ni känner säkert igen den här. För jag har den jämt i mina sminkvideos. Det är bara en jättefin bronzer. Eller ja, puder. Fast lite mörkare. Jättefin. Jag älskar den. Och jag har använt den så mycket i år. När jag kommer till blush eller rouge så älskar jag Frat Boys. Frat Boy från The Balm. Och det är bara en jätteljus, fin, matt färg. Jag tycker den är så himla fin och den blir jättefin på hyn. Och ja, den blir alldeles lagom. Inte för mycket och inte för lite. Jättefin. Jag har jättemånga blush, men den här tar priset. Och inte nog med det så är en till från The Balm och det är Instain, den här nyare varianten som de släppte för inte alls så länge sedan. Och den ser ut så här. Den är lite mer pigmenterad och mörkare än den här från The Balm. Och den här, alltså den är lite mer så här, lite mer skrikigare, lite mer mörkare och den passar perfekt under vinterhalvåret. Så den här har jag använt jättemycket vinter. När det gäller ögon och ögonskuggor så har den här såklart varit en favorit. Det är Naked Basics från Urban Decay. Och det är bara basic färger som ni ser. Ja, jag brukar jämt använda den här. Oavsett vilken sminkning jag kör på så tar jag alltid de här på som på ögon... Vad heter det? Ögonlocket heter det. Blanda de 2. Matta jättefina. De heter Foxy och Vase. Och det blir bara den perfekta basen. Och sen så tar jag Naked 2 i mitt crease. Och ibland är lite av Faint. Den lite mörkbrunare. De tar jag alltid som en bas på mina ögon. Och sen så kan jag gå om den andra sminkningen som jag höll på med. Men den här är den perfekta ögonskuggan. Om man vill ha the basic colors. Och ja, alltså det här. Jag rekommenderar det till mina vänner. Men om man tycker den är lite dyr. Alltså köp den ändå. För att det är så värt det. Jag lovar. Om man vill ha en lite mera budgetvariant så funkar den här jättebra också. Det är Sleeks makeup. Det är iDivine. Och jag älskar... Oj. Och jag älskar speciellt de här 3 färgerna. De är jättefina. Och den här vita här. Och ibland den här lite mer varmare. Typ bruna. Ja, superfint. I kategorin eyeliner så har jag bara en faktiskt. Och det är för att jag brukar jämt ta ögonskugga, vatten och blanda dem och lägga med en snedställ borste som eyeliner. För det tycker jag funkar bäst. Jag har inte riktigt hittat någon så här creamy eyeliner än. Men den här liquid eyeliner från Makeup Store vet jag inte om de säljer riktigt längre. Det kanske de gör. Jag har inte koll. Men den är så himla bra. Mest för att spetsen är så himla... Liksom... lång och stor och inte stor men så här, den är ganska tjock och sen så avsmalnar den väldigt väldigt mycket.
Så den tycker jag är jättebra. Den är jättelätt att lägga eyeliner med. Om man tycker det är svårt. Oj. I mascara väger så jag 2 stycken. Och den här lite lyxigare är den från YSL. Och det är Babydoll. Jag hade den som favorit typ för ja men typ 2014. Och sen så slutade jag använda den för jag hade en massa annat. Och nu köpte jag en till i 2015. Och jag älskar den här igen. Förpackningen är så lyxig och så himla fin. Och mascaran är jättebra. Nu lägger inte jag jättemycket mascara för att jag egentligen löser ögonfransar. Men jag lägger liksom på lösögonfransarna och sen på underraden. Och den blir, alltså resultatet blir så bra. Man får så långa fransar och de separerar. Och ja, superbra. Jag älskar den här. Den lite mer budgetvarianten är den här från L'Oreal. Och det är Volume Million Lashes från So Couture. Och den här har jag hört så mycket bra om. Och jag tänkte att jag behöver ingen ny mascara. Men jag tipsade den här till min kompis Moa. Och sa att folk tycker den är bra. Hon köpte den och sen dess har hon köpt om den igen. Och igen och igen heter det. Och jag slog också till på den för att jag var så himla sugen på den. För att den hade en sån fin förpackning. Och för att borsten såg bra ut. Och den är så himla bra. Jag älskar den här och ångrar inte att jag köpte den. Ja. Den är jättebra. Verkligen ett budgettips. I love this. Okej, till brows då. Som nu är så var jag helt insnöad på Anastasias Deep Brow Pomade. Och jag har använt den så länge jag kan minnas. Nej, men i sen 2014 i alla fall. Men nu i år så bestämde jag mig för att göra ett nytt försök med den här lilla jacken. Den här lilla pennan. Jag hade ju en, sen så tappade jag bort den när jag var i London på hotellet. Och sen så köpte jag en ny. Den här är i Dark Brown. Och jag älskar den. Vi har äntligen blivit kompisar, jag och Browis. Den har bara en skruva upp grej, jättebra, slipper man vässa. Blir jättefint att lägga, jätteenkelt, blir naturligt. Om man är lätt på handen så går det sällan fel. Och sen så har den en spoolie brush på andra sidan, vilket är toppen. Man klarar sig inte utan spoolie brush om man har lika mycket hår på sina ögonbryn som jag har, för att de är åt alla håll, everywhere, hela tiden, så att det är jättebra. Den här älskar jag verkligen och jag måste köpa en ny snart. Att sätta sina ögonbryn är väldigt, väldigt viktigt för mig, eftersom att jag sa att jag hade väldigt så här wavy brows som bara är all over the place. Så jag älskar den här från MAC. Det är en, gud nu har loggan suddats bort lite grann, men det är MAC's brow set i clear, alltså ingen färg, men nu har den här blivit brun och äcklig eftersom att jag har haft på den när jag har haft smink på mig. Men den här är så bra och ögonbrynen stelnar verkligen. Jag brukar ta den här innan jag gör min ögonbryn så att brynen sätter sig på plats och sen kan jag bara måla på där jag vill ha. Och ja, den här är så bra, som ett klister. Sen vill jag bara tillägga ögon, ja, Adeles, det med Wispies och i 105 är mina favoritögonfransar. Det har jag kört på hela året. Ibland några från Eylore, men jag minns inte riktigt vilka. Men det med Wispies har såklart varit den ultimata favoriten för mig. Som highlighters tror jag inte att det kommer komma som en chock för er. Jag har en i flytande form och en i puderform. Och den första är då Mary Luminizer från The Balm. Och ja, den här har också typ de alla som är intresserade av smink. Den här är den bästa highlighten någonsin och jag har haft så många och den räckte så länge och jag älskar den och den är helt otrolig och fantastisk. Så det är absolut en favorit. Jag kommer nog aldrig hitta någon som slår den här. Alltså jag skulle inte tro det på riktigt. Men i flytande form så har jag High Beam från Benefit och det ser ut som en nagellack. Den här har jag också haft i massa videos, speciellt i somras för att den ger ett sånt fint glow. Så då tar jag bara och penslar på lite där jag vill ha, typ här. På näsan. Och sen så tar jag min sponge från Real Techniques och baddar ut den i min foundation. Och sen så sätter jag med puder. Så den här är jättebra och om jag vill vara extra glowy under sommaren så brukar jag också ta Mary Luminizer ovanpå den här High Beam. Och det blir så fint resultat. När det kommer till läppar så har jag varit helt insnöad på kalla mauve-läppstift i alla nyanser. Alltså jag älskar dem så mycket. Och jag har såklart 2015 varit ute på jakt efter de ultimata. Och den första som jag hittade var Viva Glam 2. Den här är jättefin. Och jag har nog inte... Nej, jag har inte den på läpparna idag. Den är en jättefin kall färg. Vi kan svartsa den lite på handen. Den är ofta slut i
Kix på Kix hemsida. Så att när den var inne på lagret så var jag snabb och köpte den. Den är jättefin och den har en så här röd hylsa. I love it so much. Och sen nu på sluttampen på året, på hösten, vintern här, så fick jag ju, eller så köpte jag den här Underground från Gerard Cosmetics, som är ännu kallare än Viva Glam 2. Men båda är så himla fina. Den här är lite mer till vardags kanske, och den här är lite mer till fest om man vill vara lite festlig. I läppglansform så, alltså jag använder aldrig läppglans, men när jag väl gör det så är det ett plumper från Smashbox. Och jag älskar den här, jag älskar när det sticker lite grann på läpparna. Den är ganska dyr, men hållbarheten är jättebra och den räcker väldigt länge, hela den här förpackningen. Den sticker lite grann på läpparna, som sagt, jag tycker om det. Jag är knäpp, jag vet, men ja. Och den ger lite plutigare läppar, bara helt genomskinligt, så att I like this one. Jag måste ta på mig lite nu. Det var mina favoriter för 2015. Jag hoppas på att hitta massa nya favoriter 2016 som kommer att bli magiska. Och det var den här videon. Jag hoppas att ni har det jättebra. Ha en fortsatt trevlig dag vad du än gör och sysslar med. Vi hörs i nästa video. Puss på er! I will be dying for you. Dying for you.